Nu ska vi över till årets trädgårdsmässa. Ja, vi står här bakom Calliope Soft Corral, var det va? Årets ja, pelargon, hur som helst. Men, ja, jättefina. Vi ska över till Caroline också. Hon är på trädgårdsmässan i Älvsjö. Och kanske har du pelargoner där också. Vi vet inte, har du det? God morgon, god morgon. Ja, det ska finnas pelargoner här också. Kanske inte just i den trädgården där vi befinner oss just nu, men här finns mycket annat. Det kan jag lova, för idag så ska vi bli riktigt, riktigt inspirerade. Eller hur, Linda? Ja, nu startar vi trädgårdssäsongen. Nu startar vi. Ja. Du, varför har du valt just den här trädgården att visa upp? Nej, men normalt sett när vi startar igång trädgårdssäsongen, då går vi ut och så börjar vi rensa ordning i våra rabatter. Kanske gräva runt i våra rabatter eller i köksträdgården. Men det gör vi inte numera. Nu ska vi ställa spaden långt in i förrådet. För vi ska använda oss av en no-dig-princip. Okej. Det betyder alltså att man inte gräver i jorden. För gräver du i jorden, då stör du daggmaskarna som bor där och mikrolivet. Jag brukar likna det lite som såna här vägarbeten. När man är ute och kör och så blir det en blockering för att de håller på att bygga där. Det är spaden i daggmaskarnas värld. Ja. Men det är ganska högt. Ja, så att det blir en bra liksom höjd att stå och jobba på. Så vad man gör är ju att man hela tiden tillför mullämnen och kompost ovanifrån. Så efter varje växtsäsong, då låter man egentligen växterna vara kvar, de ettåriga grödorna. Och sen så på våren, då kan du tillföra mull uppifrån. Och då får man såna här höga jordbäddar. De är 75 centimeter breda. Och så till slut så kanske det kan bli så här. Sådär. Ja. Och så skördar man och så bygger man hela tiden uppifrån. Wow, men man ska inte ha någon spade. Men det här ser nästan ut som en spade, eller? Den här får man liksom luckra jorden med. Det är alltså en grep. Och så sätter man ner den och så trampar man till och så luckrar man jorden. Det är det för att få ner luft och syre. Men vi gräver inte, vi bygger ovanifrån. Inget gräv, hörni. Nej, stör inte maskarna. Men det kanske kan vara svårt att prata lite trender just i trädgård, för det är ju väldigt individuellt. Men jag tänker ändå, vi ska ju inspirera och sånt här nu. Här har du ju förberett lite träd, ser det ut som. Ja, det ser ut som träd, men vet du vad? Det här är bärbuskar. Lite nyheter. Det här är en finsk vinbärssort. Den kom för två år sedan är det. Den heter Aili. Ja, jag säger rätt, Aili. Det här är en ganska härdig vinbärsbuske. Och ser ni, den får rosa aprikosabär. Ja. Så vackert att dekorera en tårta med, gott också att äta. Verkligen. Härdig upp till zon 5-6 i Sverige. En annan sort som jag bara vill visa upp också, det är den gröna vinbärsbusken. Det ser nästan ut som krusbär. Ja, visst gör det. Och då brukar man tänka gröna bär, inte moget. Men det är de här är söta och det här är barnens favorit. Den heter Vilma. Vilma, kanske kan vara någonting för alla småbarnsföräldrar hemma då. Ja, det här är finska sorter. Hinner jag med en till? Ja, en till. Ja, en till. Då tar vi ett blåbärstry. Blåbärsbuskar brukar vi vara vana vid, men det här är blåbärstry. Härdigt, upp till zon 7 till och med. Perfekt. Finska. Smakar lite som blåbär. Fast får den här helt annan form än blåbärna. Och får massor av bär. Det gillar man ju. Ja. Och här har du ju preppat med lite fröer också det sista. Ja, jag tänker lite nyheter bland fröer. Mm. Varför inte sån här vaniljvita solrosor? Den var fin. Ja. De är fina. Vi har också nya sorters rosenskära. Apricot heter den här. Den tänker jag att vi ska så. Ska vi göra det? Ja. Okej. Okay. Fast det ska vi göra senare. Ja, men då gör vi det lite senare. Det är dags superfina att börja. Så det är dags nu liksom. Ja. Mm. Nu kan vi börja och både förodla och även direkt så. Men nu i Sverige är ju liksom avlångt. Så går man högt upp på landet, då får man kanske vänta tills anfall kärlen och snön har försvunnit. Låter som en bra idé. Men då förbereder vi lite och sen är vi tillbaka om bara en liten stund. Då är det dags att så då. Ja, det gör vi. Perfekt. Ja. Ses om en stund. Aha. Ska vi ta med oss hatten? Ja. Tack så mycket för det, Linda och Caroline. Vi har ju Maj-Lis Pettersson med oss den här morgonen och vi har ju avslöjat årets pelargon som är Calliope. Jättevacker. Men du måste säga Calliope
Soft coral. Exakt. Men man kan bara säga kaleop. Nej, det ska du inte göra. För soft coral är liksom sorten. Va? Så det är väl det man i fortsättningen kommer att säga. Men man har i alla fall talat om var den ligger i för härad, så att säga. Jag förstår. Mm. Så precis. Ni är på team här. Och jag får öva. Ja, man kan ju inte gå in och säga, kan jag få köpa en 3-4 kaleoper? Man säger ju soft coral. Vi ska lära er allt om årets pelargon om en liten stund. Men först ska vi tillbaka till trädgårdsmässan. Där vi har Caroline Björnehag på plats. Jajamän. Ja, men jag lovade ju er att vi skulle börja så och plantera här nu. Och det ska vi också göra, eller hur Linda? Ja, ja. Och vad vi ska göra det är att vi ska plantera frosttåliga så här, vårblommor. Bra, för det kan ju slå om här och bli frost. Ja, de här är tuffingar. Och sen har jag en färg också, det är påsk snart. Yes, vi kör gult tema. Ja. Så då har du en gul gyllenlack. Ja. Så du bara sätter ner den längst bak. För att här framför så ska ju du ha lite... En liten ranunkel som är lite lägre. Får den plats där. Snyggt. Och så har du en tulpan där också. Åh, oh, det är mina favoriter, det vet du. Jättesnygg. Och den där kommer komma upp och börja blomma i rosa. Åh, älskar det. Men du, jag står och pular lite här. Får du visa någonting jo, annat men så länge vi sa kanske? Ju att vi ska också så. Och då tänker jag att vi ska så de här rosenskärorna, apricotta som är. Och då ska vi ju så nu. Men du har en näringsrik jord i din kruka. Mm. Fröer gror i näringsfattig jord. Och då har jag det här. Så då ska jag visa ett knep hur man kan göra för att ändå kunna så dem samtidigt här. Då häller jag ut dem här i. Så här ser vi. Sen lägger jag i lite lera. Det här är egentligen från kattsand. Är det. Men det ska ju vara kattsand som man såklart är oanvänd kattsand. Och så ska man se att det står att det är 100% lergranulat. Och så häller du vatten på det? Ja, så häller jag vatten på det här. Geggamoja kallar vi alltså, hemma. I love it. Så här. Så nu har jag liksom kapslat in de här fröerna här i den här i såjorden. Ja. Då blir det som en liten boll. En chokladboll. En liten chokladboll. Och då lägger vi den här i. Så när värmen är liksom tillräckligt, då börjar de att gro. Ja, så då får vi dessutom sommarblommande rosenskära i den här. Du är full av tips, Linda. Alltså. Men du, hinner vi sätta i lite kvistar här? Absolut. Den ska ju vara riktigt snygg, den här. Ja. Och vet du vad? Kvistarna har en funktion också. Mm-hmm. För bredvid dig ligger en fiberduk. För blir det riktigt, riktigt kyligt, och det är ju lite som sagt beroende på vart man bor i landet, då kan man ju behöva lägga på den där fiberduken. Just det. Och då fungerar kvistarna som växtstöd här över. Då får du fiberduken. Ja. Jag tänkte jag avsluta med att slänga på lite så här ormbunkar och sånt. Snyggt. Jag gillar ju att ta tillvara det som finns i naturen redan. Alltså. Nu säger jag om min egen kreation här, men gud vad snyggt det blev. Den klär dig, det är dina färger, Karin. Ja, men härligt, Linda. Så om det nu då skulle slå till och bli frost, då slänger vi på en liten fiberduk. Då lägger vi på den där, men det är så trist att göra nu. Men då lägger vi på fiberduken. Mm. Då är det godnatt. Då är det godnatt och god kväll för den. Härligt. Ja. Jag känner mig väldigt, väldigt inspirerad. Och du kommer ju vara kvar här på mässan. Ja, det är jag. I dagarna fyra. Och hämta ännu mer inspiration. Ja, det finns så mycket. Underbart. Så dags att plantera och så. Och nu är ju Maj-Lis i studion. Nu kommer ni få ännu mer tips. Tack för det. Tusen tack, Caroline och Linda.